Tjena. Är det pizzerian? Ja, skitbra. Ja, jag vill ha en kebab. Ja, med allt. Mm, jättebra. Fan, vad gött med kebab. Åh, vad gött. Åh, fan vad gött med kebab. Ja, förresten, fan, jag kanske ska ringa 112. Fan, det var upptaget. Fitta också. Ja, ja. Fan. Ja, jag är hungrig.